Idag har vi bjudit er på donuts. Varsågoda. Okej, jag börjar. Hur skulle du beskriva din barndom? Men jag skulle beskriva mig själv som en sporttjej. Som gillar äventyr, upplevelser, komma ut och göra saker. På den tiden tyckte min mamma om att göra aktiviteter som sport. Hon älskar att göra nya saker. Hur var det för dig? Ja, för mig... Jag var mer av en danstjej. Och jag älskar att dansa. Men jag har flyttat runt väldigt mycket och missat många saker. Men det har ändå gått bra för mig. Men hur var det för dig att flytta runt? Alltså det var verkligen jobbigt. Och jag önskar liksom att kan jag bara få sova en dag? Det var min enda dröm nästan, för att det var så jobbigt att flytta runt så mycket. Du menar att du vill ha en fast plats och inte flytta runt? Ja, men också för att jag alltid behövde lära mig ett nytt språk. Så det var liksom, fan vad jobbigt, nu måste jag lära mig till varje gång jag kom till ett nytt land. Och jag är född i Syrien och sen flyttade vi till Libanon och sen tillbaka till Syrien och sen till Turkiet. Och till sist flyttade vi till Sverige där vi är kvar nu. Ja, men du är inte ensam. Jag har också flyttat runt. Jag har flyttat till Somalia, Kenya, Italien och nu Sverige. Jag tror att det handlar om vår hörsel. Att det inte finns några dövskolor. Ja, det är därför som vi har behövt flytta runt. Men till sist så bestämde vi oss för att stanna här i Sverige. Och nu slipper jag lära mig fler nya språk. Vad skönt. Ja. Saknar du någonting från din barndom? Bra fråga. Men jag saknar den tiden då jag kunde vara mig själv. Jag har ju vuxit upp som hörande på halvtid. Men jag saknar att vara hörande, men är tacksam att jag har accepterat mig själv som jag är idag. Jag hade mycket sportaktiviteter och var på äventyr och det kan jag sakna från min uppväxt. Ja, du då? Men jag saknar också att vara mig själv. Gymnasiet och grundskolan är ju helt olika. Grundskolan är lugnare och i gymnasiet gör man mer och glömmer bort sig själv. Och nu är vi vuxna och man kan ju inte få tillbaka den tiden som varit. Så, ja. Nej, men man lär sig utvecklas och till slut blir det bättre. Livet är inte lätt. Nej, livet är verkligen inte lätt. Bullar eller tårta? Tårta. Bullar. Surt godis eller saltgodis? Surt godis. Surt godis. Pannkakor eller våfflor? Våfflor. Våfflor. Är du orolig för framtiden? Både ja och nej, skulle jag säga. Men varför då? Ja, jag har inte tänkt på det så mycket för att jag brukar inte fundera på framtiden så. Men jag hoppas att det är fred och att inget allvarligt händer. Ja, men jag känner också både ja och nej. Jag funderar på vad jag ska göra efter skolan. Jag funderar mycket över vad jag vill jobba med. Kommer jag ens få jobb? Men samtidigt oroar jag mig inte. För jag har inte riktigt funderat på det. Men det är men lite både och. Jag personligen brukar inte tänka så mycket på framtiden och vad som kommer att hända. Det brukar jag inte. För att det påverkar mig ganska mycket. Och istället försöker jag tänka på nuet. Och du kommer alltid lyckas. Kom ihåg det. Ja, men du med. Ska jag ta nästa kort? Vad har du för drömmar? Drömmar, bra fråga. När jag var liten hade jag olika drömmar. Till exempel när jag var liten så ville jag bli FBI-polis. Jag ville bli frisör. Ville också bli företagare. Jag ville bli massa saker. Men idag måste jag bestämma mig för en sak som jag vill jobba som.
Men jag vill nog jobba som företagare och vara chef. Jag vill starta ett klädföretag. Ja, jag minns när jag var liten. Då ville jag ha ett eget företag där jag sminkar och färgar hår. Men nu är min dröm att bli lärare. I vilket ämne? Jag skulle vilja jobba på förskola. Jag har småsyskon som jag alltid har tagit hand om när våra föräldrar har varit borta. Och det är intressant och verkar väldigt kul. Vi är fortfarande unga och får prova olika saker för att se vad som passar oss. Om du fick ge ett råd till ditt unga jag, vad skulle du säga då? Jag vet inte. Svårt faktiskt. Ja, men ett råd skulle kunna vara att fortsätta kämpa och aldrig ge upp. Ja, nej men precis. Aldrig ge upp. Det skulle jag ge som råd. Att fortsätta kämpa för att det finns mycket kvar av livet. Ja, jag har alltid varit envis och kämpat på tills jag har lyckats. Jag skulle också säga att jag borde acceptera min hörsel. Jag envisades och bad till Gud om att få bli hörande. Men till sist så sa mamma att det är okej. Gud har gett dig den här hörseln och det finns de som har det värre. Ja, men jag känner igen mig i det. Jag minns att jag grät varje dag innan jag skulle gå och lägga mig. Och mamma undrade varför jag var så ledsen. Och jag var ledsen för att jag är hörselskadad. Och mamma sa, nej, men du är en fin tjej. Det finns de som har det värre. Och mamma sa att jag skulle vara tacksam för att vara hörselskadad. Men jag ville verkligen kunna höra. Och innan jag la mig brukade jag alltid be till Gud att jag nästa dag skulle vakna och vara hörande. Det var tufft. Men nu har jag accepterat det. Jag är en fin tjej och jag älskar mig själv.